Tja! Imorgon, dags för fiske. Ska ut och fiska någonstans kring Åkersberga, det är allt jag vet. Erik är det som har bestämt plats. Och det är också han som då bestämmer själva fisket. För en gångs skull är det jag som får bestämma någonting när vi ska fiska. Och det innebär att idag kommer vi få fisk. Garanterat, istället för Mackans här prestigefiske så ska vi nu göra mitt smarta fiske. Där vi kommer pröva någonting nytt. Där vi kommer göra någonting som ingen har gjort förut. Och där vi kommer bevisa att de som håller på mycket med fiske, de vet inte ett skit om fiske. En av de värsta grejerna med att fiska är att det är så mycket prylar. Så när man väl sätter sig i båten eller från land, så då ska man börja hålla på med de här grejerna. Och då man ska fixa med små beteslås och det knopar hit och dit. Och då liksom, ja, helt plötsligt har det gått 45 minuter. Och så trasslar sig någon jävla fireline och grejer. Så att, nej, jag tänkte vara smart nu och så förbereder jag allt idag. Så imorgon bara när Erik säger det här ska fiska, då kan han sitta där och traggla med sina grejer. Jag bara, shh! Här har vi lite... Det här är fina grejer, va? Den här ska ju med. Det här blir knepigt. Det är sånt här som inte får hända när man håller på sån här hög nivå som jag gör. Och så hänger ut här. Hur har den kunnat... det är ju liksom inget hål under här. Den har liksom linan har kommit in... Måste jag ta fram kniven direkt. Det här var inte bra, hörni. Fan. Nu är det nära. Det är som att få en 12 kilos gös det här. Ja, det är många som mailar in. Jag är ingen proffsfiskare, absolut inte. Men jag är i alla fall topp 9 miljoner i Sverige. Det här är Sune. Det är han som vill ha fångsten. Kolla! Den är loss! Nu ska jag bara plocka upp mina blodiga fingrar här och sen så är jag redo för att fiska imorgon. Härligt. Jag brukade fiska jäkligt mycket förr när jag var mindre. Då fiskade jag ju hela tiden. Då var man ju, det var ju typ det man gjorde. Efter skolan gick ner och drog under Martbron i Sveg och åkte upp till dammen och drog gäddor och smög på bäckgöringar och skit. Men sen flyttade man till Stockholm och blev dum i huvudet. Men nu bor jag inte där längre! Hurra för mig! Så nu ska det fiska. Kolla vet du. Lilljug. Fiskesugen eller? Det är så redo! Ja. Vad har du styrt upp? Jag har ju hört att det är bra med öring här runt Åkersberga. Ja. Så jag hoppas att det är det. Jag har laddat lite för öringssäsongen. Det är kul att du tror att vi ska fiska öring. Ja. Eftersom vi är på ett av Sveriges bästa öringfiskeställen. Men grejen är ju så här att alla vet ju om att Sveriges bästa havsöringfiskeställe är typ här på kusten vid Åkersberga. Så jag tänker precis tvärtom. Idag ska vi absolut inte fiska havsöring, utan idag ska vi få mycket, mycket fisk. Ska jag visa precis hur det går till? Ja. Ja, det här blir jäkligt intressant. Och då, vi är ju på ett av Sveriges bästa öringställen. Ska vi inte fiska öring då? Vart är vi på väg nu? Några industriområden under bron här, eller? Kolla vad man har fixat, vet du. Och ska vi köra kanot? A canoe trip! A fucking canoe trip! Kanot! Så jävla mäktigt! Så jävla stealthigt! Alltså, ja, man kommer ihåg så bra ställen. Åkersberga kanal. Den är väldigt smal. Väldigt lång. Förut så körde de så här ångbåtar och skit här. Men nu för tiden är den typ igenväxt. Så att fritidsbåtarna de kommer bara in en bit. Ja. Medan vi i våran kanot glider in. Det är ingen människa har fiskat på kanske 120 år. Vadå, så vi ska vara Bröderna Dal nu? Bröderna Dal, och vi har absolut ingen aning om vad det finns för fisk där inne. Eller hur mycket fisk det finns där inne. Det är, men det som är det geniala! Om det inte är någon som fiskar där, betyder det att det inte finns någon fisk? Så är det ju verkligen inte. Grejen är att jag har fiskat tusentals gånger där alla fiskar, det vill säga längs kusten här uppe vid Dyvik, där alla fiskar havsöring. Jag har aldrig fått någon fisk. Här inne har jag aldrig fiskat. Ja, den logiken hänger ihop.
Ska du sitta fram? Ja, men jag tror att det är bäst. Varför det? Skarpast syn. Men det är, alltså, det är mer bärkraft i en kanot där än där. Ska jag sitta på den lilla? Ja. Men jag tror att det ser tuffare ut när liksom den... Planar bättre. Ja. Okej. Okay. Hur länge sedan jag... Det känns som det mest kritiska. Jag är så fiskesugen. Jag vet. Jag också. Gillar du motorvägsbroar? Här finns det mycket fisk. Tror du det? Men du, Erik. Ja. Ska vi inte slänga in lite så kan vi ro drag i alla fall. Trolla lite här. Paddla istället nu. Vi ska in där ingen har fiskat förut. Det är det som liksom är hela idén. Här. Nej, men vadå? Det ligger båtar överallt. Folk bor ju här. Ja, men vi måste ju paddla i flera timmar. Det här är liksom Mekongfloden, Mackan. Snart kommer det börja titta fram målade ansikten och under vegetationen. Då vet vi att vi är rätt. Ja, få en giftpill rakt i nacken. Och höra djungeltrummor. Åh, det här kan bli en lång dag. Fan, fisk överallt! Här finns det öring. Men vad fan, ni kommer ju inte längre med paddlingen. Nej, är det stopp nu? Vad fan, är det någon är det någon vattenkraftverk här framme eller? Jag vet inte, men du kan inte paddla in i forsen. Ärligt. Vad har du för plan? Ska vi fiska här? Ja, fy fan vad läskigt då när det blir strömt. Men du tror att det kommer vara lite fisk här eller? Tänk dig längre upp då! Jag tänker inte bära kanoten över forsen. Det är det vi kommer att vara tvungna att göra. Vi måste bära. Alltså hur länge, nu har vi paddlat i 2 timmar eller hur länge är det? Men det spelar väl in, vi ska ju upp för kanalen. Jo, men kanalen den sträcker sig flera mil tydligen. Ja, jag trodde vi skulle paddla liksom kanske 500-600 meter och sen ska vi fiska. Vi ska paddla tills vi kommer till orörd vildmark och där ska vi få fiskar som ingen någonsin har fått förut. Jo, men kunde du inte kollat upp att det kanske fanns en kanotuthyrare lite närmare vildmarken? Annars kunde vi hyrt en kanot hemma hos mig och paddlat hit. Ha? Ja, nu måste vi fika. Nu börjar det kurra min mage. Nu har vi paddlat till... Vill du ha lite vatten? Nej, tack. Okay. Däremot har jag svenska kocklandslagets smörgås. Jaså? Vet du vad det är på ändå? Nej. Oxbringa. FaceTime måste man ha... Va? Wi-Fi då? Nej. Vad har du, 4G? Ja. Älskar 4G, ja. Alltså för att vara ett fiskeprogram så har vi inte fiskat så mycket än för länge. Men lugn, sitt ner i båten, det kommer. Jag tycker det här med ett livsstilsprogram, ja. Mm. Ska vi inte bara lägga oss i vassen här då, så köra? Fiska? Ja. Inte det bästa? Jag tycker det är dags. Då tar vi fram utrustningen. Okej. Okay. Åh, jag är så sugen! Bästa draget i lådan. Det är den här. Den har 2-3 krokar. Om en fisk ens funderar på att hugga på den här, då kommer den fastna. Den är så jävla... direkt jag stoppar i handen i draglådan fastnar i den här jämt. Så därför brukar jag fiska mycket med den här. Och den är svinbra. Jag har bara en kvar. Jag hade typ köpt dem i 10-pack från början. De är svinbilliga och går sönder hela tiden. Men jag har en kvar och den är typ... Jag har en till här. Typ i samma liga. Men den här har en 3-krok och en krok på ryggen. Den är inte lika bra. Det ska vara mycket 3-krokar. Helst 3-4 stycken på alla drag tycker jag. Det är det bästa. Vad pratar du om? Drag. Beten. Men fiska istället för att prata om dragen. Ja, men vad fan, man kan ju inte bara kasta i. Man måste ju... Ja. Är vi fortfarande kvar i Åkers kanal? Ja. Vad är det för datum nu? Det är... 5 oktober. Alltså ärligt, Erik. Ah!
förbannad. Vad är det? Jävla kast på det här. Vadå? Det är fiskeförbud här. Från den 15 september. Ja. Nu är vi inne i oktober. Ja, men det är ju långt efter 15 september nu. Ja, men det håller ju på till den sista december. Vi får inte fiska här. Varför inte det? Varför får vi inte fiska här? Det är fiskeförbud. Allt fiske är förbjudet. Sluta, vad fan. Men vadå, havsöringen håller på att vandra upp nu. Det är fiskeförbud, det är totalt. Vi får inte fiska alls. Vadå, typ som att man skulle veta där, eller vadå? Som att du visste det? Nej, men det är ju du som ordnar dagens fisketur. Då tar man ju reda på såna här grejer. Men vadå, om du skulle vara... Det står till och med att man måste ha fiskekort, det har vi inte heller. Öringen leker ju nu, så att om vi fiskar nu, då utrotar man ju öringen för snabbt. Så det är därför de finns, de här reglerna. Jag tycker att det är bra regler, jag tycker att det är härligt. Finns det ingen anledning att vara arg på varann? Finns det ingen anledning att du brusar upp? För det är du som ordnar dagens fisketur. Vi skulle ha jättemysigt och nu har vi paddlat ut här mitt ute i ingenstans. Och det har liksom, det är inte så konstigt att det har liksom bakat under allt, kanske. Jag tycker det är viktigt att folk får se hur en människa som är väldigt nära en stroke ser ut. Ja. Kan du form a fist? Kan du le? Kan du forma en hel mening? Kan du formulera en mening? Nej, men det är ju så du är så... Varför blir du så arg bara för att vi får paddla? Ska vi fiska nu? Ja, det är jättehärligt att paddla. Ja. Men jag vill fiska, jag vill använda de här grejerna. Kolla nu, jag fastnar, jag har inte ens någon krok. Fan, det är det här. Det finns tre sätt att ta reda på om man är en duktig fiskare. 1. Man får mycket fisk. 2. Man har en stor visdom om fisk. Och 3. Man har ingen som helst connection med familjen Ekstrand. Jävla skitsnack. Vilket skitsnack. Vad fan, jag gjorde en miss. En miss? Det var ju, missen var att inte få fiska. Det är väl den största missen man kan göra. Det är som att slänga i spöna och sen bara paddla därifrån. Hela den här dagen. Jag hade sagt åt dig vad du skulle ha med dig, fika och allting. Åh, den här rösten, den skär in i hjärnan. Jag hade hyrt en kanot. Jag har fixat en pinne och satt upp den där GoPro-kameran på så att vi kan filma hela kanoten. Du har fixat en pinne. Ja. Jo, men dina jävla fisketurer då, det är ju typ bara pappersarbete. Det här är ju raka motsatsen. Ja, precis exakt det här som inte skulle hända idag. Idag skulle vi fiska på ett ställe ingen annan har fiskat. Vi skulle få spännande fiskar. Vi skulle få en spännande dag med enorma fångster. Nu istället sitter vi i bilen på väg mot ett ställe där alla människor som kan att de fiskar åker till. Och vi kommer inte få en fisk, kan jag garantera. Och frågar du Mackan så borde vi ha åkt hit direkt på morgonen. För det är så kul att fiska havsöring. Man får så mycket fin fisk. Får inte ett skit när du fiskar havsöring. Omöjligt är det. Börja med att jobba med sånt här. Nu jäklar, nu ska det äntligen fiskas! Första kastet för idag kommer nu. Veva, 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 stopp! Veva, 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 stopp! Veva, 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 stopp! Värdelöst! Jag vet inte vad jag ska göra med dig. Jag vet inte hur jag ska hantera dig. Som fiskare och som människa. Ja, alltså. Hade vi åkt hit direkt, då hade vi garanterat haft lite. Hade vi åkt hit direkt hade vi fått 4 timmar mer av exakt samma sak. Nej, då hade vi fått fisk. Men nu slösar vi bort allting genom paddla. Nu måste väl ändå säga att om du tittar tillbaks på den här dagen så var ju paddlingen det mysiga. Det här har ju inte varit kul. Att stå och kasta bara beten rakt ut i tomma intet. Mm. Nu är frågan, gör vi ett fiskeprogram eller ett kanotprogram? Ja, men frågan är, har du ett äventyrsliv eller ett tråkigt liv där du bara står och stirrar rakt ut på ett dött vatten? Vi har ett underliv.
Ja, då säger vi tack så hemskt mycket Erik för en fantastisk dag i fiskets tecken. Och vad härligt vi har haft det, och vad kul det var. Och häftigt äventyr du tog med oss på. Nej, ingen fisk alls, för man fick inte fiska i kanalen där vi var och paddlade i 7-8 timmar. Och så åkte vi ner hit till havet. Jo, men och jag kan inte bestämma vilka lagar vi har i det här landet. Jag kan inte bestämma vilka lagar vi har i landet. Men du kan ju kolla upp själva fiskestället du tar ut med på innan man betalar kanot. Tack för idag. Nästa gång då är det Mackan som ska bestämma fiskestället. Det kommer bli värdelöst. Ja, då kommer det bli svinbra. Då kommer vi fiska hela dagen. Då kommer det bli fisk. Garanterat. Vi ses då.